Det var 38 handlar om Camilla och Johan som är konsthantverkare. Finns bild också i en bok egentligen. Och den här som gäller. Men de har begränsningar. De får bara 60 timmar per vecka högst. Och 500 gram högst också. Så det är deras begränsningar. Så är det, här är det 60. Mindre eller lika med 60. Här är det mindre eller lika med 500. Så vi ser att det här är x och det här är y. Så vår system av olikhet blir 2x och därmed y är lika med eller mindre eller lika med 60. 7,5, x är därmed 10, y är mindre eller lika med 500. Så, och det ska vara x är större än eller lika med 0, och y är större än eller lika med 0. Ska vi ta A-frågan då? Säger han. Undersök om det är möjligt för Camilla och Johan att tillverka 20 ringar och 20 halsmycken per vecka samt beräkna i så fall vinsten. Jag är benägen att räkna allihopa innan jag svarar. Men jag provar den här gången. Så har vi tillverkningstid. Så 2 multiplicerar med 20. Och därmed 20 igen. Alltså det första. Så länge det är mindre lika med 60. Det är okej. Okay. Så det är okej. Okay. Vi har 7,5 multiplicerat med 20 och därmed 10 multiplicerat med 20. Så länge den är mindre eller lika med 500, det är också okej. Okay. Så om vi ser nu, 40 plus 20 är 60, det är okej, okay, det första. Och här är det 15, 150 plus 200, 350, det är också okej. Okay. Svaret är ja. Vinsten blir 20. Blir det 340 multiplicerat med 20 och därmed 280 multiplicerat med 20. Så får vi 340 multiplicerat med 20 och därmed 280 multiplicerat med 20. 12 400 kronor. Där är vinsten. Okej. Okay. Och sen Bino då, hur många ringar respektive halsmycken ska de tillverka för att maximera vinsten per vecka. Och hur stor är denna vinst? Så ska vi titta. Vi kan börja med det första då. Om vi använder en röd penna så har vi 2x. Och därmed y lika med 60. Då har vi x och y där då. Då har vi. När x är 0 så y är lika med 60. Och sen när y är 0, då har vi hälften av 60, då är det 30. Okej, okay. Kom ihåg att vi använder red på den. Sen vi tittar på den andra, så har vi, om jag skulle kunna dividera allt den här med 10, den här med 10, så har jag 0,75x. Och därmed y är mindre eller lika med 50. Eller lika med 50 säger jag. Inte mindre än lika med. Jag ska använda ekvation just nu. Så har vi x och y. När x är 0 och y är 50. När y är 0 så har vi 50 dividerat med 0,75. Då har vi 66,7 står där. Ja, jag skriver 67. Vi tar ungefär bara senare då. Okej. Okay. Cirka skriver jag här. Okej, okay, vi börjar med den röda.
Nolo, 60. Sarvi, Tio. Sarvi, Shuge, 40, 60. Shuge, 40, 60. Reda, Nolo, 60. Daradan. Osan, 31. Så. Skulle se ut så här. Den blåa. 0,50. Där är den. Och sen no, cirka 67. Och det här är 70. 65 där. Nej. Nej, 80 där. Ja, det måste vara någonstans här. Så. Och då pratar vi bara om den här punkten. Svarta punkten då. Och den här punkten. Så, i den här punkten så har vi 0,50. Här vet vi inte, vi ska läsa den. Och här är det 30 och 0. Okej? Okay. Då ska vi ta en grön för att lösa de bägge två då. Så har vi 2x och därmed y är lika med 560. Sen 0,75 x och därmed y är lika med 50. Så om vi subtraherar allting så har vi 1,25. Då kommer vi 1,25. Och den här blir 0. X då är lika med 10. Nu där har vi båda led med 1,25. 1,25. Då har vi x är lika med 10 dividerar med 1,25. Så är det 8. X är 8. Då har vi x är 8 där. Då löser vi i. Så har vi 2 multiplicerar med 8. Jag använder första nu då. Och därmed i är lika med 60. Så i är lika med 60 minus 16. Sorry, 44. 44 där. Nu kan vi svara på frågorna. Vinsten. X och Y är lika med. 340. X är därmed 280. Y. Vi testar när det är 0,50. Vi testar när det är 8,44. Och vi testar när det är 30 och 0. Så har vi 340, det är 0. Så har vi 280 istället. Multiplicerar med 50. Så 280 multiplicerar med 50. Har vi 14 000 kronor. Och här är det 8. Så har vi 340. Multiplicerar med 8 och därmed 280. Det blir samma 44. Så får vi 340 multiplicerat med 8. Och därmed 280. Multiplicerat med 44. Så 15 000 40 kronor. Och här är vi 340 multiplicerat med 30. Så 340 multiplicerar med 30. 10 200. Ja. Jag skulle svara på frågan i B. Jag skulle välja att tillverka 8 stycken ringar. Det tar längre tid. Det är därför att, ja.
även om det kostar mer, det tar längre tid. Och tillverka istället halsmycke, 44 stycken halsmycke som tar lite mindre tid. Ja, halvtid i alla fall. Och då behöver man, om man tänker på 2 multiplicerar med 8 plus 44, då är det också 60. Mm. Och så maximerar man allting. Vi skulle välja det, att tillverka mer halsmycke än ringar.